Den här karen är precis så stilig som han bara kan vara, men han ser faktiskt inte långhårig ut. Jag börjar med att täcka över hans kläder med kappa och vika halkan över kanten. Detta är av hygienskäl och för hans komfort. Jag blöter håret lite grann för att tynga ner hårstråna så att de inte flyger runt när vi klipper. Här klipper vi med maskin över hela skallen. Jag börjar med 9 mm ovanpå och skuggar ihop det med 6 mm på sidorna. Det lilla tricket med lillfingret är riktigt smidigt för att jaga reda på de hårstråna som maskinen missade. Mina maskiner är preppade med olika skärhuvuden som ger maskinerna unika egenskaper. Därför byter jag mellan silvriga och den guldiga maskinen. Den kanten är min första initiering till en skinfade. Under kanten vill jag rensa bort allt hår som jag bara kan så att han får känna sin nyklipp lite längre. Därför kör jag dels med en vanlig trimmer och sedan en rakmaskin ifrån Val. Under tiden så är det superviktigt att jag håller både honom och mina maskiner rena ifrån klipprester så att jag tydligt ser håret som ska klippas. Jag avslutar med min detailer runt om ansatserna för att få en crisp finish och sedan så spritar jag sidorna för att undvika hårsäcksinflammationer.